Många svenskar är fascinerade av buddhismen. Det är väl 50 000 som är direkt anslutna till buddhismen som religion. Och det är inte populärt att säga något kritiskt. Får jag börja med att uttrycka beundran för Gautama Siddhartha, han som kallas Buddha. En gång blev han utskälld, påhoppad, mycket hänsynslöst och fräckt. Och när han hade hört den här historien där han blev anklagad, satt han tyst, tittade upp på den här mannen och sa: "Får jag fråga dig en sak? Om du har någonting som du vill överlämna till en annan människa, men den personen säger att nej, jag behöver inte det du ville ge mig, vem är det sen då som behåller den där gåvan?" "Ja", sa mannen, "det är väl han som ägde den från början." "Ja, låt mig säga dig, du har skällt ut mig. Jag vill inte ta emot det du sa. Jag tycker du ska behålla det för dig själv." Så visst sa Buddha en hel del bra saker. Men sen ska man läsa lite mer. Det är så här, det finns en bok som var översatt av Åke Olmark, där buddhismen presenteras, och det var i början av 60-talet. När buddhismen var väldigt populär. Och då citerar man Buddha i naturens järnlag. Att till exempel berättar Buddha att några män var ute och gick. Och så var det en av dem som plötsligt blev biten av en orm. Och dog av giftet. Och då frågade männen Buddha: "Men varför dog han av giftet?" "Jo, det är så här att den som inte har motståndskraft mot ormgift, han har inte haft stor kärlek till ormar. Och på grund av brist i denna hans karaktär så blev han dödad." Det där påminner lite grann om Dalai Lama, som ju är så populär. Att han fick frågan en gång: "Om nu så många människor är återfödda enligt buddhismens idé om reinkarnation, var finns alla de då som är återfödda?" Och då pekade Dalai Lama ner mot marken i riktning mot en myrstack. "Där har du många av dem som hade en allt för dålig karma för att återfödas som människor." Och vad han menade var: är man handikappad eller hamnar i mycket dåliga förhållanden, så är det ett straff för ett tidigare livs begångna misstag. Buddhismen är inte barmhärtig i sin människosyn. Och enligt Buddha, har man en dålig karma, så kan varken Gud eller djävulen, varken böner eller goda gärningar kompensera, utan då hamnar man i helvetet. Jag har en bok som heter Understanding Thai Buddhism. Och den går nog inte att få tag i Sverige. Men titta efter på Google, Understanding Thai Buddhism. Och där finns det en beskrivning av buddhismens tro på helvetet. Där man hamnar och hackas och strimlas och sågas i småbitar. Eller mellan två enorma stenblock, fullständigt krossas. Men så fort man har drabbats så föds man på nytt,
kvar i detta helvete och där blir man biten av ormar och tvingas dricka stinkande var eller äta avföring eller dricka urin. Och det finns ingen hejd på detta djävulskap som vanliga människor som begått ett misstag tvingas till. Och så förklarar Thai buddhism att om man nu ger vi som lever till munkarna när de går ut med sina tiggarskålar så att de får äta gott och äta mycket, då kan de transponera energi genom sin mat ner till helvetets olika nivåer där vi har våra släktingar. Och får de riktigt bra så kan de förmedla energi så att de kan ta sig därifrån och kanske återfödas till skugglika varelser, spöken eller djur på olika sätt och så småningom kanske bli människor. Jag undrar varför buddhismen har ett sådant inflytande över oss här i Europa. Jag tror att det handlar om alla stressade människor som söker stillhet. Och när man då hör från buddhisternas tempel den entoniga sången och man ser stillheten och upplever atmosfären, så är det ju fascinerande. Det är bara synd att man inte har hittat till kyrkan där det också finns just det här. Sen är Jesus förtalad utav Jonas Gardell och andra som hånar, och samtidigt är de populära kulturpersonligheter och framställer Jesus på ett sånt hädiskt och fult sätt så att många svenskar som inte har läst Bibeln, man känner inte till evangelierna. Och så hör man om buddhismen och bara ser en sida och tänker, ja men det kanske är den religionen som är bäst. Och så åker man, kan hända till Thailand eller upp till Tibet. Och där får man ju bara en sida som då är lite manipulerande. Om du är ärlig och verkligen vill veta, då ska du läsa buddhismens skrifter. Och jag har namn på flera, så om du skriver till mig så är jag beredd att skicka till dig titlar och förlagsnamn. Och då kan du själv ta reda på vad säger buddhismen. Och då är det väl underbart med den förlåtelse och försoning Jesus representerar. Och tack och lov att varje människa är en individ som inte blir flera, utan du har ansvar för ditt liv och du möter evigheten som den du är och dina nära och kära. Kristen tro är glänsande, överväldigande i jämförelse med Orientens försök och olika sökanden. Det här är provokativt. Jag är medveten om det. Men låt oss diskutera. Skriv gärna till mig så får vi prata mer.